Hej, jag är Ida Sulin från Kommunförbundets juridiska enhet. och Idag så ska jag förklara när en handling eller ett meddelande, exempelvis ett e-postmeddelande som kommunen har fått, kräver ett beslut med ett avgörande i sak, när det räcker att man svarar på handlingen, och när kommunen inte alls behöver behandla handlingen. Det är uppenbart att kommunen ska behandla och avgöra en ansökan eller en omprövningsbegäran, som hör till kommunens behörighet och kompetens. Genom en ansökan anhåller någon i allmänhet om en förmån hos kommunen. Genom en omprövningsbegäran igen, så söker någon ändring i ett tjänsteinnehavare- eller ett organs Kommunen ska delge alla som har rätt att söka ändring själva beslutet och anvisningar om sökande av ändring. Den som kommer med ett initiativ är ingen part. Kommunen ska behandla ett initiativ och ge initiativtagaren ett svar. Och av svaret så ska det framgå om initiativet har lett till åtgärder. Ett förbud mot att söka ändring fogas till svaret. Hur är det sen då med en anonym angivelse eller en begäran om utredning? Ska sådana behandlas? Enligt förvaltningslagen så ska det av en handling framgå vad ärendet gäller samt avsändares namn och kontaktuppgifter. I regel behöver alltså inte klagomål eller en begäran om utredning som har skickats anonymt till kommunen tas upp till behandling. Men det finns ett undantag. Om det är fråga om ett ärende eller missförhållande som kommunen måste utreda som tillsynsmyndighet, då ska man också åtgärda anonyma handlingar. Tack för ditt intresse!